Veckans gäst är Lena Jansson som de allra flesta känner igen från teaterscener. Men Lena har även jobbat som kriminalvårdare. Man sätter ju sina egna begränsningar. Det är inga problem att vara 1,54 och, och jobba i kriminalvården. Det löser sig. På något himla vänster så gör det ju det. Då hälsar vi välkommen till veckans gäst här i Kalixpodden som är Lena Jansson. Om du själv skulle beskriva dig? Hur kan det låta då? Det är ju alltid en svår fråga. att få dig inne, Men jag skulle beskriva mig som en, ett litet energiknippe med många intressen. Skulle man kunna säga så? Fast du vill säkert veta mer. i jag. jag är en person som jobbar med samtal. Jag är samtalsterapeut, har eget företag här i Kalix. Kulturgivare. spelar jättemycket teater och tycker att det är otroligt kul. Och Sen finns det väl massa mer att säga, men det kommer väl fram allt eftersom? Eller? Du är en välkänd profil här i Kalix. Många har sett dig på olika scener och i olika sammanhang. och så vidare. Vad ger det dig att, att stå på en scen? Oj. Det ger ju jättemycket. Alltså framför allt glädjen i det. Alltså det är ett sånt otroligt fokus när man står där på scenen. Så Det ger ju på något sätt en ja, men det ger en energikick, bara därför. för att man är så i stunden och man är så levande. och det... Ja, men det är jätteroligt, och så blir det en samklang med publiken. och så, där, så Det känns som en enorm gemenskap. på något sätt. Det är jätteroligt att stå på scenen. Ibland kan det ju vara så Lena, att man inte kanske mår så bra mm. och ändå ska prestera på scenen. H hur funkar det för din del? Ja, men jag tror att Det handlar om det här med att gå in i en roll. Så att säga. Och Det är ju en yrkesroll också, på något sätt. för när du är där så ja, du ska du leverera. Så är det ju bara. Och jag tror att det är viktigt att ta upp, kanske med sin ensemble eller sånt, att säga att jag mår inte riktigt bra idag men jag ska göra mitt bästa. Men jag tror att det är mycket så i livet i stort. Att man tvingas lägga undan det där dåligt måendet ibland för att man måste skärpa sig för stunden. Och det är ingen skillnad på en teaterscen. Vi kommer tillbaka till, till det lite senare. Vi kommer också prata om ditt val att vara våra egen företagare och så vidare. Men, men om vi går tillbaka, Lena, så är du, du kaligt tjej. Jag är kalix uppvuxen här, men med åländska föräldrar så att jag har inte riktigt lyckats få den här Kalix-dialekten fullt ut. <laughs> så jag kommer undan med det ibland, att folk inte tror att jag är härifrån. faktiskt. Men det är jag. Jag har bott här nästan hela mitt liv. Jag har hunnit vara iväg några svängar, men kommit vara tillbaka. Du var en sväng till Luleå för att utbilda dig, och sen blev det en sväng till Östersund. också. Det blev det. Och det är också för utbildning. Jag har ju varit lite... Östersund är ju en lite rolig historia på så sätt. För jag var dit på bilsemester bara. Bilade igenom och tältade där och tyckte, men gud vad fint det här är. Här skulle jag kunna bo. Ja, då hittade jag ett sätt att bo där. Jag sökte en utbildning så jag fick flytta dit och fick bo där. Samma gjorde jag sen när jag flyttade vidare till Irland faktiskt. och bodde där i några månader. För då hade jag varit i Dublin med Sangis revyns ensemble. Och tyckte att, men gud var härligt. Här, här vill jag bo. Då sa jag till att göra det också. Så jag hunnit med några så där konstiga avstickare. Men sen har jag alltid landat tillbaka här. Men är det så också i övriga livet för din del? Att vill du göra någonting så, så ser du till att det blir gjort också? Absolut. Jag kan nog vara lite för handlingskraftig ibland. Och lite för, ha lite för dåligt tålamod. skulle jag nog säga. Så att, eh, det blir nog gärna så. att Om jag känner att ja, men det här skulle jag vilja göra. Det här är någonting som... Stimulera mig och inspirera mig. Då ser jag nog till att det händer. Starta en teatergrupp, till exempel. starta ett företag, till exempel. så vidare. För Du har ju valt, att- från att vara anställd säga upp dig och starta eget. Det är oftast ett stort, långt beslut för väldigt många. Var det för för del Ja. det det var det. Jag utbildade mig ju ganska tidigt till samtalsterapeut, Jag blev färdig 2014. Men det tog ända till 2018 innan jag liksom tog steget fullt ut. Så att absolut var det ju en process. ju Men jag kom till en punkt i mitt arbetsliv att jag kände att Nej, men det, här, det här stimulerar mig inte på samma sätt. Nu mer. Jag behöver en förändring, och då gjorde jag det. Då startade jag eget. Först hade jag det som bisyssla, på sidan om mitt arbete. men sen kände jag att Nej, jag vill övergå till det här. helt och hållet. Du har ju jobbat med, med människor så, som har haft en del problem i sina liv och kommit in exempelvis då på, på hem, behandlingshem och ungdomsanstalter och så vidare. Det låter som ett tufft och ett jobb som, som kräver rätt mycket. Mm, ja, men det gör det ju. Förstås, Det är ju jättesvåra livsöden som de här människorna kommer in med ofta, eller bara med turbulenta... Mm förutsättningar. om man säger så. så att, visst, det är ett tufft jobb på många sätt men det är ju väldigt väldigt spännande också. Alltså att... På vilket sätt då? Vilket sätt är det spännande? Ja, men alltså att möta människor som har helt andra erfarenheter än en själv. Ser på världen och ser på samhället på ett helt annat sätt. Om man liksom ska försöka hjälpa dem och ledsaga dem in i någonting som någonting är mer funktionellt. Alltså det, det är jättekul. och Jag har alltid haft en förkärlek. Jag har ju liksom... Jag har ju alltid velat jobba med de svåraste klienterna. De här som andra kollegor kanske har tyckt att nej men usch, vi lägger ingen tid på den här personen för de vill inte. Säger jag att ja, jag går dit. Det här vill jag. Den här nöten vill jag knäcka på något sätt. Så att, det finns så mycket som är spännande och så mycket som är jobbigt med det. Du har ju bland annat jobbat i Haparanda på anställten. Mm. Jag jobbade ju där i tre och ett halvt år ungefär. När de konverterade och blev ungdomsanstalt. De har ju en vuxenanstalt innan. Det var de också Första sommaren jag var där så jobbade jag då med vuxna. Nu är det ju fortfarande vuxna, De är ju över 18, fast det är en ungdomsanstalt. Men det var ju stor skillnad ändå från Johannesberg när jag jobbar här. Alltså för, på Johannesberg jobbar man ju verkligen klientnära. Man är alltid med sina intagna. Om man nu ska kalla det det. På vuxenanstalt så är det inte på samma sätt. Och Det där fick ju jag reda på när jag dundrade in med min gamla inställning. kan jag säga. Jag gjorde ju så den sommaren att, ja, men jag gjorde som jag alltid har gjort. Jag gick upp på avdelningarna och skulle säga till de som tjena, tjena. Som var där och det första jag hörde var att de ropade plit i korridor! och <laughs> plit i korridor och Alla försvann in på sina rum, och jag fattade ingenting. Och de ville inte vara med mig. helt enkelt. De var inte vana vid att vårdarna befann sig mitt ibland dem. För på en vuxenanstalt så är det ofta inte så. Hur var det då att komma in i den miljön? Ja, men det var ju något nytt, men jag kände ju att nej, men jag tänker inte ändra mitt förhållningssätt. Jag är sån här Jag är ju här för att möta de här människorna Jag är ju här för att prata med de här människorna. Så varför skulle jag skippa och gå upp på avdelning och sitta och försöka umgås med dem? Så jag fortsatte ju göra det, och till slut så blev jag ju välkomnad. Att få göra det. Sitta och spela och sånt där till exempel. Med några få, ska jag ju säga. dock för De andra ville inte vara med. Men man får som nöta ner det där lite. grann. Vad gav, det, vad gav det dig som person att få, få möta de här människorna? Ja, men jag tror att man kommer till insikter om sig själv också. Och framförallt tror jag att man får perspektiv på sin egen tillvaro på många olika sätt när man får höra om andra och hur de faktiskt har det. För det är ju så att det är få lyxkriminella. I alla fall inte här uppe, de sitter kanske på andra anstalter. Men alltså de, de allra flesta har ju ett liv färgat av svårigheter. Även om de då har begått brott sen och sitter där de ska av en anledning så har de ju ofta de har ofta trauman med sig. Och det, när man hör och lyssnar på det så inser man kanske ibland- hur bra man själv har det. Är det nåt av de här mötena, utan att gå in i detalj, på något vis- som har berört dig extra mycket? Oj, det finns flera. Verkligen finns flera. Men Framför allt en kille som jag mötte ganska tidigt i kriminalvården. Han var ja, 20, just över 20 år, och hade levt på gatan ganska länge. Att han hade råkat ut för saker. Hans pappa lämnade familjen tidigt. Hans mamma hade dött, och det fanns inga pengar eller arv. eller liknande. Och han var verkligen en sån här, en kämpe. skulle jag säga. Han satt inlåst för att han hade begått stölder. och liknande. Och liknande. Det är absolut inte okej. Okay. Han har gjort det för att överleva. Och Det som var så inspirerande med honom var att han hade ju jättestora beteendeproblem. Tillitsproblem. Han litade ju inte på någon. Han var ju helt drabbad, om man säger så. Av att bli... av Utanför och liksom bortskuffad på olika sätt, och övergiven. Ehm, och jag försökte jobba jättemycket med honom. Och till slut så var det som att ja, men man hittade någon väg fram. där. Och efter han lämnade anstalten har han hört av sig tillbaka till anstalten och berättat att det går bra för honom, att han är tacksam för sin tid. på anstalten. Och det är verkligen en sån där men, härlig historia, liksom, att det finns de som faktiskt kan vända och gå åt rätt håll. Ett sådant möte kan jag också tänka mig att man kommer varandra rätt nära mm. eftersom man pratar om svåra stunder som man upplevt i sitt liv. Ja men Absolut. Så är det ju, och sen, sen är det ju ett skevt maktförhållande. Jag sitter ju på all information om de här killarna. Jag gjorde ju dessutom utredningar och planerade deras verkställighet. och sånt där. Så att jag visste ju allt. Jag läste deras domar. Jag hade bakgrundskoll. Medan de vet egentligen ingenting om mig. Och Det är ju en svår start i ett samtal. Att liksom jag vet redan allt. Men det brukar funka. att man liksom, ja men Det är ju människor och medmänniskor. Så att förhåller man sig till det på det sättet så, brukar det öppna upp. Och Den här killen som jag pratar om nu det var ett så spännande tillfälle. tycker jag Vi satt och skulle gå och ge, göra nån ansökan på Försäkringskassan eller något sånt här. Och Han var ju som sagt, väldig, han har väldiga tillitsproblem. Och så sa han... eller Det behövdes bank-id för att kunna gå in och göra det här. Och Han sa ja men ladda ner det. då. Alltså, jo, fast då blir det ju på min användare, för de har ju naturligtvis ingen tillgång till datorer. att Det blir på min användare det blir jag som har ditt bank-id. Ja, – Det är okej, okay. Det var okej. Okay. För mig var det liksom ett sånt där breakthrough. Att okay, Nu har vi kommit någon vart här. Jag får ha hans bank-id. Sen kapar jag hans identitet och gjorde en massa därför. nej <laughs> Kanske inte riktigt så illa. Men, ja, men det är svårt Det är svårt att komma folk nära och samtidigt behålla också sin professionella roll. Just den biten att, att vara professionell i de här mötena, i de här träffarna. Vi var inne på det nyss, man kommer ju varandra väldigt nära. Men ändå hålla den här professionen. Mm. Ja, men det är ju den största utmaningen egentligen att sätta liksom en gräns för sin integritet och för vad som är okej och inte. Och man brukar ju mata in det när man jobbar i ungdomsvård: det här att det är skillnad på vad personligt och privat. Alltså, jag kanske kan berätta att, att jag har en familj, men jag behöver inte berätta desto mer. Jag kanske kan berätta att jag har ett intresse, så jag under helgen hade roligt men jag behöver inte sitta och berätta exakt vad jag har gjort. Man får hitta sina gränser. på något sätt. något Det är alltid viktigt att komma ihåg att även om man är en viktig person för de här människorna så är man aldrig så pass viktig. Alltså, man kommer aldrig vara den viktigaste personen i deras liv. och det tror jag att man ibland- jag tror att vissa som är nya i yrket och så där kan, kan ha svårt med den gränssättningen. helt enkelt. Man vill bli viktig, man tycker om att få den här relationen och så blir man uppslukad av den. Och då behöver man komma ihåg att ihåg alltså, I deras ögon är du fortfarande den med nyckeln. Det spelar ingen roll att ni har en god relation. du kommer alltid vara den med nyckeln. Lina, som kriminalvårdare, innebär det då att man, man får gå en del utbildningar och få ansvar och så vidare? Ja, men det gör det det. kriminalvården har ju som uppbyggt ett system så att man får olika funktionsområden. Så som sagt, Jag gjorde ju vissa utredningar, jag jobbade med program men jag var även larmchef faktiskt på anstalten. Så Jag är ju utbildad i att bära expanderbatong och har licens på pepparspray, Och Det tror jag inte att så många känner till. faktiskt. Alltså... Lena, när man ser det på scenen... det är ju inte så jättelång. Alltså. Jag tror det är svårt att tänka, många tänker dig som är kriminalvårdare larmchef med... Vad sa du? Batong? Nej, vad var det? Batong och pepparsprej. Det kan nog vara lite svårt att föreställa sig. Men Just därför är det ju så kul. Alltså, man sätter ju sina egna begränsningar. Det är inga problem att vara 1,54 och, och jobba i kriminalvården. inte. Det löser sig. på något himla vänster så gör det ju det det. Men något vänster Vad innebär det att, att de här sakerna som du sa nyss? Alltså att bära de här sakerna eller att vara larmchef... Alltså som larmchef så är du ju som första ledningsperson på plats, på en larmplats. När det händer någonting så är det du som ska vara först där och styra upp liksom hur man löser läget. Helt enkelt. Det kan vara upplopp, eller misshandel eller liknande. Så ska man först in när larmet går. kul uppgift, vet du. Så där kommer 1.54 ja. Lena Jansson in. Ja, men det där kan ju vara hemskt roligt alltså, när man har tittat tillbaka. För att ibland, förut i alla fall i kriminalvården gjorde man så att ibland tittar man på filmmaterial från en incident för att lära sig liksom att se hur man hade kunnat göra bättre. Och Jag tror inte att jag förstår hur liten jag är. Jag har, liksom inte, jag har inte konceptet klart för mig. Så kan man se på den här filmen, liksom där, låt oss säga tio intagna som är lite upprörda och så, där. Och så från ingenstans så kommer det in en liten pygme som liksom når upp till deras midjehöjd mm. ungefär <laughs> och pekar med hela handen åt höger och vänster och så vidare. Och jag vet, Ibland det är det som att man blir frånkopplad till sig själv. och bara, Är det där jag? <laughs> Vad menar ni? Det roliga är ju att man också på de filmerna har kunnat se att de har ju gått dit jag har pekat, så uppenbarligen så har jag ju lyckats få mitt budskap fram. Men jag har jag inte behövt använda någonting- utom på mig själv när man tar licensen. Det är ju inte en rolig del. Alltså. Du har ju valt eh, många saker i ditt liv. Du valde att säga upp dig från det här jobbet och nyligen eller nyligen, nyligen valt att bli vegetarian. Vad är anledningen till det? <laughs> ja, Jag gillar hur du har fått tag på information om mig. här. men, eh, jo, men Jag har väl ganska många år egentligen varit, eh, smugit mig ditåt för att jag har, jag har kanske lite för stor kärlek och respekt för levande varelser, inklusive djur. Så jag har väl sagt lika tassat mot att jag vill sluta äta kött. helt enkelt. Så då valde jag i höstas att testa först veganism, alltså att inte äta någonting eh, från djurriket. Eh, gjorde det ett tag och landade sen i att vara vegetarian, så jag äter inte längre något, kött eller fisk eller sådär. Hur tycker du att det har fungerat för din del? Det funkar jättebra, alltså över förväntan faktiskt. Enda minuset är väl att det finns ett sparsamt utbud på restauranger till exempel och sånt här uppe. Men utöver det så tycker jag det funkar jättebra. Det känns bra också, rent moraliskt. Alltså, främst gör jag ju det för djuren. För att jag känner inte riktigt att jag kan stå bakom det längre. på något sätt. något Det är upp till var och en. För mig känns det rätt. Men det är också ja, men det är bra för hälsan det är bra för klimatet. Så att Det känns bra att äta den sortens mat. Så att, ja, men det funkar. Jag, är, jag är ny på det, men det funkar. Det är en del av ditt liv som gör att du mår bra. Vad är andra saker i ditt liv som gör att du du har den här glädjen. Ja, men jag tror framför allt Den gyllene nyckeln för mig det är ju att jag fortsätter utvecklas. Alltså, är jag intresserad av någonting- då tar jag för mig det. Alltså, då söker jag den den kunskapen- eller den utmaningen. Och Det tror jag håller mig positiv. Att Jag liksom vågar hoppa på nya saker och söka nya utmaningar. Men Förutom det så är det ju förstås- alltså, jag tycker jag jättemycket om att pyssla på hemma och inreda och sånt där. hitta knasiga lösningar och återanvända saker. Och... Jag försöker plantera saker, men dödar ju växter hela tiden. i stort sett. Men, men jag jobbar på att få grönare fingrar. Det har hittills inte gått så bra. Men det är också någonting som jag tycker om. Jag tycker om att pyssla om mitt hem. Mitt hem och mitt hem jag brukar säga. Det innebär att det betyder väldigt mycket, det som finns nära, och nära mm. dig. Absolut. det gör det. gör Och Även om jag har flyttat mycket i mitt liv- och jag har bott ganska korta stunder på olika platser så, där, så, så tycker jag det är viktigt att jag gör det till mitt ganska snabbt. För, för ja men Jag vill ha den känslan, av att det här är mitt hem. Det är inte bara en temporär station innan Jag ska vidare någon annanstans. Så jag lägger ganska mycket kraft på att bona och fixa. Som sagt var, eh, Lena Jansson är vår gäst i Kalixpodden. Eh, mest känd för, för att stå på scen och spela teater. i många olika sammanhang. Och det här är som har följt med dig under alla år. Va? Ja, det skulle man nog kunna säga. Jag vet ju inte hur jag var när jag var jätteliten, Men jag vet ju att vi bjöd in till cirkusföreställningar på bakgården. hemma, så att Det var väl börjat tidigt. Sen under lågstadiet då hade ju jag och några vänner. Vi, vi, vi startade ett band, The Poppers, hette vi. sjukt gult alltså. Eh, och så spelade Vi på fejkspelade instrument på trädgrenar och grejer och så uppträdde. Skrev någon rap till FN-dagen som vi uppträdde med. Så att Det var som började tidigt. Sådär. Men första gången jag verkligen stod på scen i en teaterproduktion Det var ute på Vassholmen. Mm, vilket år det var kommer jag inte ens ihåg, men det är länge sedan. Jag var 13 eller 14. Tror jag och Jag är ju 35 idag så det har hunnit gå några år. <laughs> Då var jag, faktiskt, jag var ute och paddla kanot på Kalixälven med pappa. Och så sa jag att jag att hört, för Det var en kompis till mig som var med i den här föreställningen. Jag sa att jag hört att de repeterar idag. kan Kan vi inte fara dit och kolla? Och Och det gjorde vi. Och så gick jag fram till Kjell Morin och sa att Skulle jag kunna få vara med. Det var två veckor kvar till premiären och Kjell sa visst, klart du får det. Du får vara en statist. Och där fick jag vara med. Helt plötsligt så var jag i teaterns värld och Kjell och jag jobbar ju fortfarande ihop så det är ju fantastiskt roligt. Och det har ju blivit en och annan föreställning sen den här tiden. Ja, jag försökte räkna faktiskt häromdagen, men det är ju helt omöjligt. Det har ju varit minst en produktion per år sedan dess. Absolut minst, oftast fler. Så att det finns nog några, några. Föreställningar i bagaget. kan man säga. Finns det någon roll under de här åren som du minns extra mycket? I, ja, men den som har varit mest utmanande om man nu får säga så- det är väl rollen i, jag spelade i slutproduktionen på gymnasiet. För då spelade vi en Molière-pjäs, Den inbillade sjuke. Då spelade jag Den inbillade sjuke, en sjuk gammal gubbe i stort sett. Det var jätteroligt och väldigt utmanande. Jag kommer ihåg att Det var så många sidor manus så att jag, jag var helt förstörd när jag såg det första gången. Men Det var jätteroligt. Och Det var också den rollen som jag fick min första tidningsrecension av, Rolf Rolf och Den uppskattade jag väldigt mycket. tyckte Jag var jätteroligt För att jätteroligt. Han skrev ja, men just något sånt där om att jag kommer vad var det, kreativt eruptera i framtiden. Och så vidare och Jag tog verkligen åt mig av det. Det var jätteroligt. Så att, Det är väl den rollen som jag skulle säga att det är mest minnesvärd. Sen har jag spelat många... har spelat roliga roller som jag har skrivit själv eller som jag blivit inkastad i. Så att det är en förmåna att ha möjlighet att samarbeta med folk och få vara med i olika produktioner. Och Den legendariska Rolf Nilsén, har du kvar klippet? Jag har kvar klippet. Och han lovade den dagen att allt jag gör så ska han komma och se. Det och det, han gjort. det gjorde han fram till han gick bort. Varenda grej jag haft så har jag bjudit in honom, och han har alltid kommit. Hur tycker du annars uppmärksamheten är? Kring teatrar och, och så. Men så Kalix i sig tycker jag är ganska bra på det här med teater. Dels att vi har ganska många teatergrupper som är igång- och folk verkar ändå gå och se, tack och lov. Vi har en fin publik, publikskara som kommer. Sen märker man ju att man blir igenkänd på så sätt- alltså att folk har sett den på scenen. Och det kan ju ibland vara en utmaning faktiskt- för jag tror att ja, men många kanske har sett mig- och tänker att jag då per automatik har sett dem. Och Är det en publik på kanske 250 personer så kanske inte jag faktiskt ser alla och lägger märke till att just det, den personen var där. Så Ibland kan det vara lite svårt när någon hälsar på stan och liksom är att ja, men, de vet precis vem jag är, och jag själv har ingen aning om vem de är. <laughs> men jag gillar ju att möta folk, så det gör ingenting. Jag kan gärna prata med folk ändå, men Det märker man av. Att folk... ja, men det är en gemytlig stämning tycker jag- i teaterns värld. Överhuvudtaget, sådär. Och att Folk verkar gilla det. Alltså man, man gillar folk som håller på med teater. uppenbarligen. Så Jag har nog jag har fått många pluspoäng tack vare det. Tror jag. En del grejer som du gör på scenen eller inför publik det är ju såna här, vad ska man säga, roliga saker. Du ska gå upp och vara rolig. Är det alltid lätt att vara rolig på beställning? Nej, det kan vara jättesvårt att vara rolig på beställning. Särskilt när det är, jag menar folk förväntar sig att man ska vara spontant rolig. Sen tror jag jag, jag själv tycker ju att jag är ganska rolig. Men jag tror att andra tycker att jag har lite dåliga skämt. Inte att du humor? skrattar åt dina egna din, din skämt. Ja men gud ja. Alltså det gör jag ju. Min sambo brukar ju säga det bara, men så alltså, här du har så dålig humor. Och då brukar jag kontra med att jaha men folk kommer ju att se krogshower. Så så dålig humor kan jag väl inte ha. Men jo, jag har ganska dålig humor ibland Det kommer med sådana här plattfallskämt i helt fel lägen och så vidare. Men i det stora hela alltså jag tror det här med komik, det är viktigt att ha tajming. Och jag menar, den biten känns ju inte svår, för att den kommer per automatik för mig. upplever jag. Alltså till exempel Om man står på scen och ska leverera något som förväntas vara roligt så tror jag att jag, kanske har jag lärt mig det, eller så har jag bara med mig det. Att jag lyckas förmedla det på något sätt något med mimik och liknande och att man säger saker i rätt mening utan att behöva liksom... Nu ska jag vara rolig. Det här ska bli kul utan det blir som roligt ändå, hoppas jag. i alla fall. alla kanske borde intervjua någon som har varit i publiken istället. Det blir tänker jag, lite olika roller för din del. Dels att stå på en scen och uppträda inför andra och möta människor som ibland mår väldigt dåligt i ditt nuvarande yrke som egenföretagare. Mm. Eh, hur hanterar du det? att, att eh, Man kanske har sett dig på en scen någonstans och där den är glada Lena, och sen ska hon sitta här och prata om mina problem. Mm. Det där var ju en, alltså en utmaning som jag verkligen såg framför mig när jag skulle starta. mitt företag. Att hur ska folk ta mig seriöst? om man nu säger så? säger alltså Jag själv vet ju att mitt yrkesliv alltid har varit eller alltid, men till största delen har varit präglat av att jobba med människor och vara behandlare och liksom, samtalsstöd. Men gemene man vet ju kanske inte det. Gemene man vet att jag är lustig kurren på scen. Så förstås, Jag såg ju framför mig att ingen kommer att prata med mig. i stort sett. För Folk kommer tro att jag bara skämtar eller att det de säger blir en sketch. eller liknande. Så att Jag gick ju in i mitt företagande med att... Ja, men jag valde aktivt att jag behöver visa upp en seriös Lena. här. Att De får se att det finns en sån sida också. Och Det är ju sådana små saker som kanske i och för sig är lite tråkigt men jag använder till exempel inte smileys i mina inlägg och liknande utan jag försöker ha en lite torrare, tråkigare... <laughs> varför man nu ska ha det. Men lite så att det, det ändå speglar en seriositet på ett annat sätt så att man liksom förstår att det finns flera, flera sidor av mig. och I samtalsrummet så känns det ju som att det snarare är en fördel. Alltså att Jag har lätt att bjuda på mig själv, till exempel och jag har lätt för att skifta perspektiv. Så jag är ju van att gå in i en roll till exempel och börja känna efter hur den personen har det. Och det tror jag är jag är stor hjälp av, när jag sitter i samtal, att kunna liksom få en ökad förståelse för klienten. När man sitter i de här samtalen, som du gör mm. eh, så kan jag tänka mig att man, man vill att man ska öppna upp sig. Rätt mycket. Och då handlar det om att man ska få tillit till den person som man ska prata med. Mm. Hur tänker du där? och hur, hur funderar du där? För att ibland kanske inte Tiden är så lång från det att man kommer in i rummet- till att man sätter sig och pratar. Mm. Men Jag tror att man känner av det. där. Ibland, Vissa behöver ju fler bevis så att säga, att man är lita på. Och Vissa behöver bara att någon frågar hur mår du egentligen? De behöver bara att någon öppnar den där dörren, och så räcker det. egentligen. Så att det, det kan se jätteolika ut, det här med tillit om man säger, eller, eller allians. eller vad man då ska kalla det. Men jag tror- jag tror att uh, folk som kommer till mig känner sig trygga ganska fort. för att Jag tror att det är det jag utstrålar. också för Jag är inte förställd, utan de kommer, de kommer till mig. och Så får det bara vara så och så det vara är vi två människor som möts och ser vart vi hamnar. Det finns liksom ingen, ingen kravlista. eller sånt och det är inte så att Man måste öppna upp bara för att man kommer till en terapeut. utan det, Man får se om man kommer dit, helt enkelt. Så, ja. Kan det vara så att vi människor är rätt bra skådespelare? Att vi utåt visar en bild att vi mår rätt bra, men innerst inne så, så mår vi inte så jättebra. Men, men Utåt vill vi inte visa hur, hur, hur det egentligen står till. Ja, men Visst är det väl så. Alltså, var tredje person kommer att ha en depression. I sitt liv. Hur många pratar om det? Alltså, vi har en självmordsstatistik som är värd fyra självmord om dagen. Eller något sånt. Hur, hur ofta vet vi om att någon i vår när, närhet har självmordstankar? Så att, visst är det ju så. Vi alla gör ju så. Vi, vi blottar inte våra... Svaga sidor. Det är ju inte svaga sidor, men vi har fått för oss att det. är det. Så vi, vi blottar dem inte i tid och otid, tyvärr. Vi bär på det och vi håller ihop. Och något som jag har märkt eh, av många klienter som jag möter just är att man håller ihop även inför sin familj. Och Det är för att man inte vill belasta dem. Så man biter ihop även inför dem som man egentligen skulle kunna prata och söka stöd hos. För att man vill liksom inte att någon annan ska bli besvärad av ens egna problem. Eh, och Det är ju lite sorgligt egentligen att vi har det så i vårt samhälle vi skulle behöva bli bättre på det, tror jag. att faktiskt visa att vi är sårbara och att vi, vi mår bra och vi mår dåligt. Och det gör alla. Alltså det går upp och ner. Det skulle ju vara tragiskt om alla gick runt och bara måddes toppen hela tiden. Men det är ju gärna den sidan vi vill visa. En personlig fråga då, när du själv mår dåligt, hur hanterar du det? Jag försöker ju lära av mitt eget, sen är ju inte jag någon världsmästare på det. Men att, att prata med folk och liksom söka stöd på så sätt. Och Sen har jag jobbat mycket med mig själv, liksom att se saker lite för vad de är. Alltså jag har haft jättestor hjälp av medveten närvaro. till exempel. Att kunna, När tankarna drar iväg och måendet följer med. Att kunna landa i nuet lite mer. Försöka i alla fall. Eh, se bara att okay, men just här och nu så är livet helt okej. Okay egentligen. Men eh, jag är ju absolut också en av dem som inte det första jag gör skulle bryta ihop och Ica även ifall jag kanske skulle behöva det. Tyvärr. Som sagt, var, Du har nyligen flyttat från ett litet hus som, höll, som du höll väldigt kärt till ett större hus. hus. då? Saknar du det? gamla huset? Ja, men gud... Ja, ska, vi, ska vi prata om det här nu? <laughs> nu blir jag ju ledsen. Jag Jag har ju många konstiga sidor hos mig. men jag, Bland annat kan jag liksom få en väldigt känslomässig anknytning till saker. eller liksom Ett hus, till exempel. Eller en bil som jag har svårt att sälja. Fast jag egentligen inte behöver den. fast men jo, mitt lilla hus... Det var, sen jag var liten så är det första stället där jag har bott en lite längre tid. alltså så att det huset, Jag bodde där i sju år. Och det, blev, ja men det blev ju verkligen hem på så många sätt. Jag hann bo in mig. Det har jag inte hunnit på några andra ställen. Ja, det är sorg. Jag kör förbi ibland så där och liksom bara tittar trånande på det. Stackars nya husägare. Jag kommer det. Men jag trivs bra i mitt nya hus också. Och det har ju gått ett år, så jag börjar så sakteliga bo in mig där också. Lena Jansson är alltså gäst den här veckan i Carlex podden Din relation till Åland? Oh, min relation till Åland? Ja, mina föräldrar är ju därifrån. Som sagt, så att, eh, man har spenderat många somrar där. helt enkelt, Vi har ju haft eh, kvar hela tiden... Alltså, min farmor levde fram till 1994. och Efter det så övertog min pappa sitt föräldrahem. Där. Så vi har ju ett hus där nere som vi kan åka till varje sommar. Så att, jag tycker väldigt mycket om Åland. Det är ett fantastiskt landskap. jättefint eh, så det, det känns bra att liksom ha två platser som känns som hem. på något sätt något vi sa ju tidigare att det, du har stått på lite olika platser, men hem hem har alltid varit Kalix. På något vis. Vad tycker du... är... Gör Kalix är den plats där det är? Det är också en svår fråga. Jag upplever ju att Det har skett en utveckling de eh, senaste åren. ändå. Jag menar för tio år sen var det inte så himla häftigt att flytta tillbaka till Kalix. Det var ju, Kalix var ju inte liksom med positiv anda utan det var lite mer att jag hade din stackare, du hamnade där ungefär. Men jag upplever verkligen att någonting har hänt. Det finns en mycket mer positiv inställning här. Och det tycker jag genomsyrar liksom alltihop. Så för mig så känns det ganska naturligt att bo här. Jag har alltså nära till saker. Jag har nära också till samverkan, vilket ju är jätteskönt. Alltså. Här kan jag få kontakt med en, en chef liksom på kommunen för att kunna få igenom ett projekt. eller liknande. Jag, jag ser inte att jag skulle kunna det kanske på andra orter, större orter. Du har ju väldigt mycket idéer och är väldigt kreativ. och Det ger sig utlopp i olika former. Ett exempel är ju exempelvis det som skedde på Vassholmen förra året. där Du var en stor bidragande orsak till att det var väldigt mycket aktiviteter. Mm. Vad betyder det att man får förverkliga de här grejerna? Men det betyder Jättemycket. Det är som jag säger, det är det som liksom hjälper ens eget mående. Att man känner att man liksom är på väg, och att man stimuleras och att man utvecklas. För mig är det viktigt. så att När jag får utrymme och utlopp för det så jag menar, det känns ju fantastiskt. Det är ju jättekul och det gör ju att min, jag menar, både min liksom vardag och min allmänna tillvaro blir ju lite gladare, helt enkelt, när man får den möjligheten. också, jag tror Det ligger så mycket också i att få förtroende. att okay, men vi, vi ser att du brinner för det här. Vi ger dig vårt förtroende. och Det är alltid skönt att känna.